Välkomna tillbaka. Nu är det dags för Trisskrapet. Idag har vi glädjen att ha med oss Margit Remskog från Rångedala. Välkommen till Nyhetsmorgon. Tack så mycket. Om man inte vet var Rångedala ligger. Tror du det är någon som vet det? Ja, men om man inte vet det. Det ligger utanför Borås. Precis, ja. Så är det. Ja. Då har vi det avklarat också. Ja, det var bra. Hur mår du? Jättebra. Mm. Ja. Härligt, du ser strålande ut. Tack för det. Varsågod och börja. Och får jag ta vilken jag vill? Ja, du får det. Fritt val, vet du. Oj, oj, oj. Då ska vi ta den. Du trodde inte riktigt på att du hade tre tv-apparater när du köpte lotten, va? Nej, nej. Jag skulle bara ha en ny lott. Ja. Brukar du köpa lotter? Händer när jag handlar så köper jag ibland ett par stycken. Ja. Mm. Så, då vrider du upp den mot kameran. Ja, ja, då ska vi se. Så kör vi hårt och vi håller våra tummar såklart. Det är klart det ni gör. Margit Remskog från Rångedala, kör hårt. Alla tummar. Vilka spännande varje gång det är. Ja, det är det faktiskt. Du börjar starkt. Ja. 500, 250, en mille. Jag går ut hårt. Det ska man göra. Absolut. 2,5 miljon. Titta. Jag fortsätter det. Har du funderat något på vad du ska göra med kronorna? Nej, inte direkt. Men jag vet att vi ska sätta sprätt på ett. Det är bra, man. Det är bra inställning. Det tycker jag. Man ska njuta. Absolut. Och blir den över så får de väl det. Ja, sen tar vi 10% också. Vet du, va? Nej, det får ni inte göra nu. Då ska vi se. Titta, sista. Har vi tre där, va? En, två, tre. 250 000. Wow, grattis! Här har du en gimme five. Vi skapar allt. Ta en kram också. Jo! Gud, vad roligt. Ja, det tycker jag. Du, det är en hel del kosing det där. Du får göra massor för dem. Ja. Det är ju dubbelt så mycket än vad jag hade när jag kom hit. Ja. Nu, njut av en öre. Ja. Tack så mycket. Det ska jag lova det. Du verkar vara en livsnjutare. Kul att träffa dig. Tack, samma. Sköt om dig. Jag ska se vad det var. Ja.